Kraftiga skogsbränder pågår just nu i den amerikanska delstaten Tennessee. Och En av alla som drabbats är världsstjärnan Dolly Parton. Hennes nöjespark Dollywood var nära att förstöras av branden. Besökare tvingades evakueras från området och i ett dygn kämpade man med att skydda parken från lågorna. Under tisdagsmorgonen stod det klart att Dollywood klarat sig undan förstörelse. Men representanter uppger att ett dussintal skogsstugor som sköts av verksamheten har skadats. Och Nu uttalar sig Dolly Parton själv på sin hemsida om katastrofen. Sångerskan skriver att hon ber för alla familjer som drabbats och är tacksam för att hennes nöjespark klarat sig.